Ja, då hälsar vi välkomna till den här presskonferensen, storstadsmötet mellan Djurgården och Frölunda. Det är gästerna som drar det längsta strået och vinner med 4-2. Vi gör som så att vi lämnar över till Roger Rönnberg, gästernas tränare. Vad är dina tankar efter den här matchen? Det är några studsar ifrån om vi vinner eller förlorar den här matchen. Så är det. Samtidigt så är jag väldigt nöjd med två perioder, första perioden och tredje perioden. Jag är jätteglad att vi kan spela på det sättet vi gör. Vi ser väldigt bestämda ut. Jag tycker det syns att det är ett lag som kommer från ett gäng vinster och ett lag som kommer från ett gäng förluster. Att där mina spelare nu spelar på instinkt, där de för kanske två, tre veckor sedan tvekade, där är ju Djurgården. Så det är det som är skillnaden, att ett lag kommer från lite segrar och mår gott just nu och ett lag kämpar. Så att i mitt lag idag är jag jättenöjd med mina ungdomar och jag är glad att matchvinnande målet får göras av Theodor Niederberg. Jag tycker att Elmer är, att han är planens gigant, är han väl utan att spela bra, men jag tycker också att han är någon som spelar bäst där ute. Oerhört roligt att se honom. Så jättenöjd med energin i laget, vi jobbar hårt. Jag tycker vi spelar bra i två perioder, jag tycker Djurgården är bättre än oss i andra. Bra målvaktsspel av Tomkins igen, så får vara nöjda med det här. Bra bortamatch. Tack så mycket för det. Vi lämnar över till Djurgårdens tränare Barry Smith. Det kändes som det var ganska bra energi i laget, men ändå inte riktigt räckte det hela vägen. Vad säger du om matchen? No, it's correct. First of all, congratulations, Roger. He's a good friend, and it was a good hockey game. I'd say to you, we don't have much left. I mean, the room we have, and the energy they played with, and I'd say the physicality they had today was our best effort. So I feel bad for the boys, I really do, because it's hard to give effort, and you look up and it's there's no win. It's not an easy situation. It's really a character builder. So we came out to play, and I thought the boys gave their effort. Defensively, we were wounded. We played without Marcus Högström. We played, the younger defenseman did a hell of a job competing. You know, even Liam Ågren played a heck of a game, blocking a couple shots first period. So the young guys are really stepping up. We're close to as good as we can be at the moment until we get maybe one more defenseman back. But at the moment, we just can't get over the edge. We climb. Good hockey here, good hockey there, and then all of a sudden, pucks in our net and we can't get over it. So it's a difficult time for our team. It really is. I'd say to you, if you ever want to have a character builder, and you don't want to do it very often, but when you go through a stretch where you just can't find a way to win, it's a tough situation. It really is. And lastly, I want to say this because I've thought about this before, and it has nothing to do with Roger's team because you played good hockey, so it had nothing to do with that. My brother he works for the NHL officials. He works with Steve Wacom. And I don't understand the calls. We don't ever get more than two power plays a game, no matter what we do, whatever happens. So I'm confused. I talked about the interference in the Vekborg game on the goal they had on the end of the second period on a faceoff. I don't understand how certain players are dragged down or a player walks into a scrum and gives the next player a cross check. And it's even, 4-4. It's difficult, and we can't seem to get an edge. So for that aspect, I feel for the team, we don't get a call, and we can't get a goal. So we've scored two goals in many games, and we can't get the third or the fourth. So that's where we're at. I want to say to the Djurgården public, for sure. I spoke before the match. I had some questions about where we're at. And the Djurgården fans are fantastic. They have a true heart for us to win. And we have to somehow find a way to keep pushing up the hill and get there so we can get some wins, get some feeling of having easy. It's easy. It's easy. It comes. It comes easy. There's rhythm. Right now we're fighting it. So that's where we're at. And I feel for the boys. I really do. Okej, tack coacherna. Vi lämnar mikrofonen då över till presskåren. Mattias, du sitter redo.
Jag hörde du säga, Barry, du sitter och nickar lite apropå det här med domarnivån och att man inte får powerplay när man blir neddragen. Håller du med, Barry? Ja, absolut. Det är lite lotteri ibland, men vi sköter det internt. Och det här tycker jag, jag pratade med en av domarna idag, att jag sa att gå tillbaka och se den här matchen, hur många spelförstörande moment det är, där det är holdings och interferings och slashingar och hakningar som vi inte vill ha i svensk hockey. Och vi har bestämt en väg tillsammans med domarna, och jag tror att även de tycker det är alldeles för hög nivå idag att det ska dömas ut, kanske åt bägge lagen, fler utvisningar. Så jag håller med. Drabbas de ledande spelarna då av detta, att inte kunna liksom lura, om du tar Marcus Sörensen till exempel, han tycks inte komma någonstans. Är han en av dem som lider lite av det här som du påpekar? He tries. I think sometimes there's frustration. When it doesn't come your way or you can't get the looks you want because he's an offensive player, it's frustration. And sometimes he gets frustrated with a non-call or he gets frustrated, but he tries. He's got game. His heart's with the team. So I just hope he can get a chance to get some goals and don't squeeze the stick so hard. Barry, Peter Holland kommer in och gör ett par poäng idag. Hur tycker du att han har kommit in i laget? He's a pro and he'll get better and better. He's learning the team. He just arrived last week. He sees the ice. He can make plays. He's been around, so he knows the game and he'll help us tremendously. It's going to take him a while to learn, like face-offs. Every place you go, there's a different face-off technique. And tonight he struggled. I think he was 20% for two periods. I'm not quite sure. But you have to learn how the every puck drops different. The centers you play against are different. So he'll come. He'll be fine. Och backsidan stoppar in en junior idag. Hur är status på Högström exempelvis? Good question. We'll know. We'll talk again on Monday. So this way he's off for the weekend. He's a big part of our team. He's played great for us. So him and Arnie as a partner have been a tremendous asset to us. So hopefully he'll be back soon. Och har du sett in en junior istället för exempelvis då är Ekberg tillgänglig? Yes, we did. Yep. And I think that young junior player is going to be a good one. So we have to use everything we have. And as I told you, Liam has played very well for us. Ågren, first period, I think he had 3 block shots. So that's a tremendous asset. Ja, men Roger, ert powerplay ger er utdelning idag också. Vad är det som gör att det funkar så bra i den spelformen? Vi har en quarterback i Ryan Lash, det säger jag alltid. Det är han som är hjärnan bakom powerplayet och hela tiden ser till att vi försöker vara före vad ett boxplay vill spela mot oss. Att vi vill vara steget före, och det är han som ser till att vi får upp smartnessen i spelet. Den första att stryka under på, han är våran offensiva dynamo fullt ut där. Och ja, men siffrorna är ändå ännu bättre än liksom vad man förväntar sig nästan. Vad har ni liksom skruvat på sen tidigare? Finns det något sånt? Sen förra året? Ja, exempelvis. Ja, vi har lärt tillbaka. Det är inte så mycket större skillnad, och vi har Spasek, så att vi har två spelförande spelare som är powerplay-specialister där. Och förra året så tror jag ritade ut 10 whiteboardpennor med nya idéer om hur vi skulle spela powerplay. Men jag tror vi hamnade sist i den ligan i fjol, och var den största anledningen till att vi kom 7:a i fjol. Så att betydelsen av att ha spelare som är bekväma i att spela i powerplay är enorm. Okej, då tackar vi herrarna för ikväll.